Ja, där längst bort bakom skogen så ser ni fjällen. Det är fjällen däråt. Ja. Nu ser man inte bara pekar, men... Där ser man. Där är fjällen. Nu ska vi se. Där är fjällen. Jag fick zooma in lite. Sen där borta. Här har ni fjällen. Och sen bakom er som ni inte ser så är det Östersund. Ja. Här borta, bakom allt det här. Ja. Så, ja. Det är 6 plus ute. Riktigt vinterväder som smälter sakta. Det känns vår i luften fast att vi egentligen är långt ifrån vår. För vi kanske inte räknar med vår förrän i april, maj någon gång. Nej, vi kan gå ner på 25 minus. Ja. Det är inte helt omöjligt. Nej. Men och det blåser friska vindar, fast det är sköna vindar. Och du känner, solen är så stark så att det känns som, alltså det är ju som en vårsmatta. Så har ni möjlighet att flytta ut på landet så här? Har ni möjlighet att flytta längre upp i Sverige på det här sättet, gör det. För att det är som balsam för själen så det finns inte. Man känner ju jävla smutsigt när man är ja. I stadsmiljö. Alltså. Och det kände jag bara igår när jag var inne. I Kungälv, Östersund. Bara komma in i den stadsmiljön gjorde att jag liksom nästan tätnade på mig. Ja. Sen om det var placebo eller inte, det vet jag inte. Men... Ja, luftvägarna blir så mycket jävla renare här ute. Ja. Det är fantastiskt. Det här är alltså typ ja, 2 minuter från huset. 2 minuter från huset har vi gått. Knappt. Det är jävla underbart. Ciao, ciao! Ciao. För det är vi två, lovar att jag är din livbåt och hjälper dig när allt är skitsvårt. Du är aldrig ensam. Jag kommer alltid finnas där, oavsett vad du än är. Jag mår bra, är glad.